Hallå, hallå och välkomna till en ny Let's Play som kommer att bli bara en one-off. Ursäkta för att jag är lite förkyld fortfarande, men jag tänkte en Let's Play på en video. Ni får höra mitt snörvel, det får ni stå ut med. Det här spelet är ganska kort egentligen och jag tror att jag... Ja, jag tror jag tar detta på en video, tror jag, kanske, ja. Lite story här, det är liksom i stort sett samma story som i filmen helt enkelt. Det här spelet är faktiskt väldigt kort, 5 banor och en slutboss. Och det är faktiskt så här att jag har faktiskt börjat speedrunna det här spelet. Dock gör jag ingen speedrun av det nu som ni kanske kan se. Plus att jag kommer säkert vara väldigt dålig av många anledningar. Bland annat att jag kör väldigt safe och ja, bara för att inte jag ska dö helt enkelt. Ja, vad ska jag säga, Little Mermaid, alltså det är ett spel som gjordes av Capcom. Många kanske tänker, tjejspel liksom, men man ska faktiskt inte underskatta det här spelet. För er som kollade i den här videon där jag pratade om... Nej, jag missade det totalt. Där jag pratade om förändringar till min kanal. Och där jag sa att jag vill spela spel som jag verkligen älskar. Detta är faktiskt ett av dem som jag faktiskt upptäckte ganska så... nyligen, eller vad säger jag, men... För det här spelet hade jag faktiskt inte som liten, för att det här spelet släpptes inte i Sverige. Jag vet att det släpptes i typ Tyskland. Så det var väl så i så fall man fick tag på det här i Sverige, att man importerade från Tyskland. Det fanns ju faktiskt vissa sidor som... eller ja, vissa tv-spelsbolag och affärer som plockade in... sådana spel också. Dock hade ju inte jag det så att, men det sa jag innan så att. Ja, jag kanske ska ta kontrollerna lite snabbt. Man styr med styrkorset, man simmar snabbare med B. Man håller inne samtidigt som man simmar. Och när man trycker på A så skjuter man ut liksom som bubblor, eller vad man ska säga. Vilket är rätt bra, för du kan skjuta dem sen liksom, eller skjuta fiender med dina bubblor menar jag. Så jag gillar det här spelet väldigt mycket faktiskt. Där gjorde jag ett misstag, men det är lugnt. Jag sa inte innan, men jag klarade av första banan, på andra banan i alla fall. Så nu är vi faktiskt redan på bossen här. Ska vi se, det vi ska göra är att vi ska vänta på att de börjar gå mot mig. Då kan jag skjuta mina bubblor på dem. Bubblor! Er som har sett Hitta Nemo vet den referensen. Typiskt. Gå då. Tackar. Skjuta, så. Målet är att vi ska liksom helt enkelt... Vi ska... få bort båda två. Vi fick bort en som ni såg där. Ska vi se ögonen. Nej, jag missade totalt. Jag tror vi var för snabba där, alltså. Kan vi träffa? Nej, han aktade precis alltså. Skjuter vi upp så. Okej. Okay. Det här kan vara ganska riskabelt. Okej. Okay. Vad ska jag säga? Jag har faktiskt... jag vet faktiskt inte riktigt hur jag kom i kontakt med just det här spelet. Jag tror att det var bara att jag letade efter liksom Disney-spel på Nintendo. Och jag visste ju väl på något sätt att Little Mermaid fanns på NES. Det var bara liksom att man tänkte bara, tjejspel. Men... man ska inte vara sån heller, för de kan vara rätt bra också. Är det något spel som jag hade faktiskt mer?
alltså hade mer kontakt med just Little Mermaid, och då var det nog Sega Mega Drive-versionen. Jag hade inte spelat, utan jag körde väldigt mycket på emulator när jag var mindre. Och jag klarade aldrig det. Jag måste komma tillbaka till det och kolla liksom. Alltså jag gillade det som liten, men jag måste testa det nu liksom. Det var ju många år sedan jag spelade det senast. Här kan vi hoppa längs med isen om man trycker på typ uppåt och lite åt höger också. Ska se, simma under honom. Så vi är i alla fall på tredje banan. Det går undan i det här spelet. Ska se, hoppa över. Ja, det här hade ju inte varit ett nytt PB om jag hade speedrunnat detta. Mitt PB efter två runs bara är 10:20, och vad jag förstår som så är världsrekordet 7 minuter. TASSen, alltså Tool Assisted Speedrun, där man alltså man gör det liksom frame för frame, är 6:48, så att inte långt ifrån den riktiga eller real time tiden. Nej, jag missade honom. Ska vi se om man kan. Jag kan inte hämta den. Nej. Självklart inte. Här kan vi bara plocka upp de här. Alltså. Och tack. Ska vi se om jag kan. Okej, jag fick honom i alla fall. Den vill jag ha. Och okej. Tar vi den då. Nej! Okej, jag trodde det var faktiskt. Okej, vi väntar på att han kommer andra sidan. Och yes! Och hoppa och ta den. Vad ska jag säga mer om det här spelet egentligen? Jag har faktiskt ingen liksom så här när spelet släpptes eller någonting. Utan det släpptes ju, jag vet inte om det är just att de släppte till många konsoler. De släppte ju detta även till Game Boy, vet jag. Och jag tror att det är liksom typ samma version. De gjorde ju så lite att de släppte en Nintendo-version och en Game Boy-version av sina spel. Typ som DuckTales, Darkwing Duck, Chip 'n Dale släppte de faktiskt inte på Game Boy. Det var lite synd faktiskt. Det hade jag glömt bort faktiskt. Men ja, många andra spel som de släppte de även på Game Boy, så det var coolt. Nej, nu dog vi där faktiskt. Får vi börja om. Jag hoppas inte det gör något. Men jag kommer att köra hela det här spelet på en video. Det kommer att vara lite så här som när jag körde ut DuckTales på kanalen här. Även om idag faktiskt kan jag spela ut DuckTales mycket snabbare än den. Jag tror den videon var på typ 20 minuter eller någonting. Och idag kan jag spela ut det på typ 8-9 minuter, så att. Visserligen med The Moon glitchen då, vilket gör att man liksom så här typ glitchar in i väggen och skippar en väldigt stor bit av en bana. Ska vi se, så kommer vi till bossen här också. Kompositören, som jag skulle vilja kalla honom. Nej, vad gör jag? Varför är jag så dålig? Det tror jag att vi kommer direkt till bossen i alla fall. Just det. Jag har ingen facecam än. Jag tänkte faktiskt att den är en video när Let's Play. Och ska vi se. Nej, vad är det som är så. Okej, vi fortsätter. Idag är det inte min dag. Jag kommer inte klippa i den här videon för att
för att liksom det blir bara en video ändå och spelet är skotten då så att. Men jag kan verkligen rekommendera att spela det här spelet. Det är verkligen ett underhållande spel. Som jag sa, jag måste nog testa Mega Drive-versionen. Jag har faktiskt inte tänkt på det förrän liksom nu. Bara, ja, men hur ser Mega Drive-versionen ut? Nu igen, jag kommer inte ihåg det alls. Okej, nytt försök. Nej, inte spik. Nej, alltså jag förstår inte riktigt, varför ska jag ha så problem nu då? Men ge mig några bra fiskar. Så. Så ja. Nu går det mycket bättre. Så. En 30 tror jag. Så där ja. Ställer man sig här, tar den bara direkt. I ett speedrun-syfte så är ju det här väldigt pinsam run med tanke på att jag fick game over. Eller? Det är ju unlimited continuous. Så nu kommer vi till stage 5, Ursula's Castle. Vilket är precis innan sittabossen kan man säga. Ska se, gå ner, skjut botten för att annars så börjar den gå till liv och det. Det här är lite pinsamt va? Här ska man in. Och då undrar man, ska man leta efter en ny väg? Nej, man ska in där igen. Va? Ska man in någon annanstans? Nej, man ska in där en gång till. Och så kommer vi vidare. Så att det är ingenting kryptiskt med det där faktiskt. Om ni spelar spelet själv någon gång. Det är... lättare än så blir det faktiskt inte. Bara tryck A tills du liksom kommer till det stället som jag kom till. Så se... simma under. Här ska vi in igen. Och så simma under honom. Ska vi se. Nej. Sådär. Och nu kommer vi till Ursula. Och för er som har sett den här filmen. Vad heter den på svenska? Nämen, så simmar jag rakt in i fisken. Den heter Lilla Sjöjungfrun heter den på svenska. Ärligt talat så tror jag faktiskt att jag har sett den filmen. Jag har nog aldrig liksom haft något liksom behov av att se den heller. Det kommer väl säkert någon gång. Jag brukar ha sån där Disney-sug. Vänd om, skjut uppåt. Det gäller att träffa ansiktet typ. Nej! Det är faktiskt inte svårare alltså. Och för att jag är lugn. Sista... ja, detta är inte sista bossen tyvärr, alltså spoilers, men... men jag tror på ett sätt så kunde ni räkna att det var... att det inte var det heller. Så nu ska vi till sista bossen i spelet. Vilket också är faktiskt. Vem kan det vara som är sista bossen? Ja, det är Ursula igen. Fast i en annan fas kan man säga. En mycket enklare fas om ni frågar mig. Nej! Jag råkade trycka uppåt och simma in i fisken. Så... nej! Som ni ser, inte jättesvårt. Det handlar mer om att jag slavar just nu. Liksom det handlar om bara stanna i mitten. Ta typ mittenfiskarna. Om du tycker att de är liksom lättast att ta. Och snabbt det gick helt plötsligt. 7 träffar är det som gäller. Sen är spelet avklarat faktiskt. Jag har faktiskt inte räknat hur många träffar vi har fått
in. Så och så. Och där blev det avklarat spelet. Och där. Nej men det är ett bra spel, alltså jag kan verkligen rekommendera att spela. Det är sånt här spel typ som, ja men jag är sugen på att spela någonting, men jag ska typ, jag ska med bussen om typ en timme liksom. Perfekt spela detta tillsammans med typ DuckTales och Chip and Dale Rescue Rangers och sådana spel. Inte liksom typ Legend of Zelda eller Super Mario Bros 3 kanske, om inte man kör då med warps och sånt, men. Och det här är ju självklart storyn, så att ja, inte mycket att säga, men och hon träffar the dude. The dude, snubben i alla fall som hon var intresserad av. Och de gifte sig och levde lyckligt. The end. Det var mycket till story hon hade. Men i alla fall, jag vet, väldigt kort let's play. Nästa let's play som jag faktiskt redan planerat kommer att bli kort, men inte så här kort. Det kanske kommer att bli så här 4, 5, 6 videos LP. Så jag vet liksom redan vad det kommer bli för. Om jag kör facecam igen, det får vi se. Men tills dess så får ni ha det jättebra, och så syns vi nästa gång. Ha det bra, hej då.